Yo, what's up? I'm from double packing. Just chilling here at my place. With my friend. With my friend. I sina na lena. Ni sina mina. Ja, ända med musikler då. Jag törst. Törst var det inte. Men nej! Come on, baby. Sett på mitt fang. Det är okej, äckligt. Jag fick faktiskt lite chill då. Så jag menar syns där. Ja, så. Ska jag lägga den på YouTube? Eller ska jag lasta den på? Jag stoppar den. Nej, vänta. Jag har inte förstått något på iMovie. Tar du bild av mig? Eller är det selfless? Ska du ta selfless? Kamera på ett stativ. Hur är du ändå? Här då. This is my baby. Hey baby. Hey. Jag vill också ta bilden. Du vill ta bilden med mitt kamera också. Den ligger där. Den hämtar där. Den ligger där. Där så. Jag tror någon skrev till mig. Jag tror jag har vänner. Nej, det har jag inte. Nej, nej. Jo, jo. Hej, hej. Det ser ut som jag tog bilder med kameran uppe i luften och så tog jag ut upp till bilden och så skulle det vara ett spider-lifta. Hallå, Sivert har farget håret svart. Vad är det?